Vill du gifta dig med mig? Cochon. Du mordes des mines d'auteur. Voyant du air. Salopard. Je voudrais te voir brûler en enfer jusqu'à la fin de tes jours. Hur fan ska det här gå? No! Ja, hej, det var jag som hade hyrt stugan. Jag ska bara kolla en sak. Med dusch där uppe och så. Utedass. Okej. Nu ska hon bli nöjd. Och hennes farsa också för den delen. Vad duger inte min dotter åt dig? Varför vill du inte gifta dig, cochon? Ja, ja. Hoppas hon hittar hit bara. Levande ljus. Romantik. Ja, det här blir grymt. Gör jag egentligen? Ska vi inte bara fortsätta som vi har istället? Tänk om hon blir en bitch. Som kontrollerar precis allt jag gör och vill bestämma allt. Vad var det? Hallå? Kul att du är här. Ja, kampanj. Så, vad tycker du om utsikten? Väl. Så, det här blir perfekt. Vänta. Men du, när de vill ha barn då? Det är lugnt. Gifta sig. Barn. Radhus. Det blir säkert jättebra. Alltså egentligen, vad är det absolut värsta som kan hända? Hon kliver in. Älskling! Jag har en överraskning! Jag tänkte vi skulle pröva något nytt. Älskling. Jag har funnit mig själv. Ja, det skulle vara det värsta. Okej, nu kör vi.
Jag är redo. Allt är plats. Kom igen. Skål, baby. Skål för framtiden. Kör. Vill du ge... Herren välsigne och bevare din utgång och din ingång från nu och till evig tid. Amen. Korsen. Tu m'avais des mines d'auteur. Voyant du air, salopard! Je voudrais te voir brûler en enfer jusqu'à la fin de tes jours! Salopard! Ska du inte öppna champagnen? Pardon? Ska du inte öppna champagnen? Jag önskar av hela mitt hjärta. Vill du gifta dig med mig? Hur fan ska det här gå?